Tack. Cedermark. Ja, det vill man ju inte presentera. Men vet du vad jag sitter och tänker på nu? En gång på 70-talet, jag kommer inte ihåg vilket år det var. Det kanske du vet förresten. Så var jag producent för Frukostklubben med Sigge Fürst. Och Göte Wilhelmsson var kapellmästare. Det här var en lördag. Ja, det var den 20 mars 1977. Alltså, ja, det minns jag tydligt. Alltså, det minns du. Ja. Var det en lördag han hade varit och... Nej, det var en söndag, ja. Ja, som programmet gick. Ja. Men på lördagskvällen hade Göte varit och lyssnat på dig något sammanhang. Ja, just det. Vi jobbar på en Lion tillställning någonstans här i Stockholm, va? Ja, så var det. Och Göte var kapellmästare där och jag var på spelarna och låta då. Så. Ja, och så ringer Göte och säger, du förstår, jag har alltså fått tag på världens dragspelare. Finns det någon plats imorgon i Frukostklubben? Nej, du vet, man har ju planerat det där. Nej, sa jag, det gör det egentligen inte. Men okej, okay. jag litar på det. För här är det nu någonting extra, så är det klart att vi ska ha det med, sa jag. Så att vi fick ju bolla lite grann då på söndag morgon för att få in dig i programmet där. Och det var någonting extra. Och efter det så har det runnit mycket vatten under broarna. Ja, och sen inte nog med det, utan dagen efter då, måndagen, va? Ja. Så fick jag snabbt vara med i Sveriges Magasin, hette det väl då, tv. Jaha, de hade lyssnat på Frukostklubben. Ja, visst. Ja. Så att det var enormt vad som hände det veckoslutet. Ja, så där. Ja. Ja, då förstår jag kanske att du kommer ihåg datum och allt och sånt, ja. Sen när man talar om Roland Cedermark så säger ju alla det att det går ju inte att ta miste på att det är han som spelar, för det är ju hans sound. Men vad är det för speciellt med ditt sound, som det heter, kallas? Ja, du har ju din speciella röst, Kent. Det är ju ditt sound. Och det kommer ju inifrån och likaså när jag spelar dragspel. Så försöker jag ge någonting inifrån hela tiden. Jag försöker ge varje ton liv, så att säga. Jag vill att varje ton ska leva, även om den är väldigt kort. Den tiden finns till, så ska det leva. Jag spelar väl kanske... ja, det är riktigt inifrån, så att säga. Jag använder väl dragspelet för att förmedla en känsla, om man säger så. Mer än som ett instrument. Det är ingen teknik bakom det här då? Det är klart att det är teknik, men det är ingen spekulativ teknik, så att säga, utan det är... Jag lyckas väl få fram ungefär vad jag känner inifrån. Vi ska ta och lyssna lite grann på dig. Vi har ju spelat en julsång här tidigare. Jag tycker vi ska ta en till. Varför inte Winter Wonderland? Vi har hört ett litet exempel på
på din stil. Som jag upplever det här lätta sättet du spelar på. Ja, jag... Du spelar på knapp. Knappspel, ja. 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 Det... Jag vet inte, det är väl... Jag försöker inte att göra någonting något märkvärdigt, utan på enklast tänkbara vis få fram det jag vill ur låten. Va? Mm. Lite... Jag ger väl kanske dragspelet en liten respektlös framtoning på något vis. Det är väl... Jag tar det inte så allvarligt. Ja, jag förstår ungefär vad du menar. Ja. Det låter inte som du drar i bälgen. Nej, det finns ju olika stilar när det gäller dragspel. Jag tänkte just på det. Jag har ju sett, eller vi har ju sett Gnesta Kalle nu i Café Sundsvall här hela hösten. Och Gnesta Kalle tycker jag representerar den vänliga stilen, dragspelstilen på något vis. Den, till exempel när han spelade Drömmen om Elin, då är det inte någon större ryck i bergen, utan det är vänligt och man får då lyssna, ta till sig melodin och själv fantisera och så över den här, drömma om det hela, melodin på något vis. Va? Det tycker jag är mycket, mycket viktig del av dragspelet. Sen finns det ju, ja, det finns ju så många olika stilar. Ja. Du började ju annars med att ha egen orkester, Roland. Du sjöng